Silke är förvandlingshistoria. Författare, Bent Haller. Boken handlar om en liten flicka vid namn Silke. Silke är född i fiskarnas tecken och ibland skulle man nästan kunna tro att hon faktiskt var en fisk på grund av hennes starka kärlek till havet. Silke har en hemsk låda som gör att hennes hud kliar konstant och blir helt fnasig. Hon får prova massa olika piller och krämer som ska ta bort lådan, men det enda som hjälper är vatten. Men efter en tid händer något på Silke. Något väldigt skumt. Jag tror att jag läste den här boken för första gången för ungefär 5 år sedan. Och nu har jag läst den nästan 10-12 gånger. Och för vissa så kanske det låter som bortkastad tid att läsa en bok så många gånger. Men jag tror att det är precis som med en favoritfilm eller en favoritlåt. De brukar man oftast se eller lyssna på flera gånger för att man tycker att den är så bra. Och något som jag tyckte var väldigt bra med den här boken var att jag gillar sättet som författaren förmedlade känslorna på. Det kändes äkta och man var som själv där. Man kände det. Speciellt med Silkes föräldrar. För jag tror att Silkes föräldrar kände ofta frustration och jag tror att de kände skuldkänslor. För att Silke mådde så dåligt ibland. För att men hennes hud var ju fnasig och hon hade klådor och kliade hela tiden. Så det fanns många dagar då hon inte mådde bra. Och de dagarna så var hennes föräldrar helt förtvivlade och ville göra vad som helst för att se sin dotter le igen. Och i filmen så, eller i boken, så är Silke väldigt bortskämd. Hennes föräldrar ger henne typ allt hon vill ha. För att de, som någon sorts kompensation för hennes klåda. Det kunde liksom vara vad som helst som hon fick. Det kunde vara typ en glass eller en leksak. Bara för att hon skulle bli glad igen. Och jag tycker att den här boken, den liknar väldigt mycket Den lilla fröjungfrun och filmen Ponyo på klippan vid havet. För i alla de här filmerna och böckerna så tycker jag att huvudkaraktärerna är väldigt lika. Det är unga tjejer som ofta är väldigt starka. Och jag tyckte även att den här boken påminner lite grann om mig själv. Jag kan utan tvekan säga att det här är den bästa boken jag har läst. För att den var väldigt gripande och det var spännande och man ville aldrig sluta läsa liksom. Jag tror jag läste ut den här första gången på typ 2 dagar eller något sånt. För jag satt i sträck och läste. Läste så fort jag fick tid. Och jag har faktiskt lärt mig flera saker i den här boken. Bland annat att man måste tycka om sig själv och älska sig själv. För det är det enda sättet att finna sann lycka på. Och att innan man kan älska någon annan helt och hållet så måste man först älska sig själv. Jag kan verkligen rekommendera den här boken. Och den var också väldigt lättläst och ja, bra kapitel och ja, det var en bra bok. Läs den.